Hejsan! Idag ska vi prata om bloggare. Kända jävla bloggare. Vi ska börja prata om fjortisen Kissy. Eller som hon vill kalla sig, ett original. Och vad har vi att säga om det? Jo, jag ska berätta vad vi kan säga om det. Till Kissy. Skabbe! Nu ska vi prata om likelserna mellan bajs och majs. Majs tycker vissa personer smakar bajs. Och då kan man ju fråga sig, hur vet de det? Tack och hej leverpastej! Hejsan! Idag ska vi prata om bloggare, kända jävla